Jag sitter och funderar på hur vi ska hitta centrum på den här. Eller den här. Eller den här lite ovala rundstaven. Det är faktiskt inte så svårt som man kan tro att hitta mitten på lite olika föremål. Vi ska börja med det mest uppenbara. Om du till exempel ska svarva eller så, så måste du hitta mitten för att kunna centrera den här bra. Och så här gör du. Ta en stålskala, penna och sen så siktar du in dig på hörnen. Där! Precis där! Där har vi faktiskt centrum. Och ska jag svarva så gör jag likadant på andra änden. Hyvlar av hörnen. Men det får du lära dig en annan film. Om jag vill hitta centrum i den här stubben. Ja, då kan det vara lite klurigare. Men det är inte så klurigt ändå. Vad man gör är att man börjar med att mäta så här. Och så hittar man den änden som är bredast. Där är den 220 mm, alltså 22 cm. Där har vi en linje. Och då tar jag det måttet och så ska jag dela det på 2. Alltså 11 cm, där har vi det. I den bästa av världar, där har vi nu centrum. Så för att vara helt 100 så tar vi en vinkelhake. Jag lägger vinkelhaken ut med linjen på det sättet. Och siktar in mig på min markering. Förlänger strecket. Som sagt, så jag gör alltså en till markering. En till linje som är i vinkel med min första. Nu när jag mäter den här så ser jag att den är 180 mm. Alltså är mitten av det 90. Och så ser jag att centrum var nästan exakt där jag först trodde. Om man vill hitta centrum på en sån här mindre bit och inte vill använda så mycket matte, ja, då finns ett annat trick. Då behöver du en hyvelbänk och en bräda. Så börja med att dra fast brädan i bänken. Ungefär, ja, sikta på mitten. Och så drar du en linje. Vänder på den upp och ner. Dra en linje till. Vi kör från andra hållet. För då borde vi ha mitten där. Det viktiga är att man drar linjerna parallella med varandra. Så att om den ena är där så vänder jag upp och ner. Och så att de kommer parallellt då. Och där. Där har vi centrum på den här. Jag hoppas att du snappat upp någonting så att du kan vara the center of attention. Förlåt. Den var dålig. Ta hand om dig.